free-for-all. Okej, så matchen innan detta så spelade vi på Overgrown och det var ett gäng campers och ett gäng snipers och det var ja, jag gillar inte Overgrown, jag gillar inte free-for-all på Overgrown, men jag vann den matchen, det är därför han skickade det här meddelandet och då tänkte jag, ja, jag blev väldigt glad för jag, sånt är kul och nu kände jag verkligen att okej, jag vill vinna detta. Det är inget snack om den saken. Jag spelar inte för gameplay, jag spelar bara för min egen spel. Jag vill vinna detta, jag vill visa att ingen kan göra mig sin bitch. Och fan, han sysslar med vet jag inte, men det är Modern Warfare 2. Kanske inte the cream of the crop som spelar det här spelet längre. Och jag menar absolut inget illa med det, men det är bara ett faktum att de allra flesta har gått vidare till Black Ops och ja, det är bara naturligt att det är större chans att träffa på motstånd i Black Ops än det är i Modern Warfare 2. Speciellt om alla de här duktiga spelarna springer runt med snipergevär då, som är hyfsat. Ja, det är svårt att vara bra med sniper och jag tycker inte det. Ja, jag får säga att folk som bara kör med sniper, tycker man om det och tycker att det är det bästa som finns och det är det roligaste man vet. Fine, det har jag inget emot. Jag tycker själv det är roligt att köra sniper då och då. Men att liksom gå runt och förlora och förlora och förlora och sen då skylla på att man kör med sniper och att det är mycket mer skicklighet med det än något annat. Det är skitsnack. Jag köper inte det. Jag tycker att det är svårt att vinna. Det är svårt att vinna mot bra spelare oavsett vapen och att man då ska ha den här att ha sniper som bortförklaring, det är dåligt. Det är inte svårare att förlora med sniper än vad det är att förlora med något annat vapen, så kan vi säga. Och Highrise då, ganska, eller jag tycker jättemycket om den här banan faktiskt. Jag har spelat Modern Warfare 2 en hel del och Free For All, så varje gång den här kom så var det yeah! Nu kan jag äntligen gå loss lite och ja, det går ju bra här som ni ser. Ja, jag laddade upp en sån testfil nyss här på Trailer Park och jag tyckte det var ganska bra action i den matchen. Det var inte så mycket stillasittande och så. Men det jag märkte var att kvaliteten på videon var inte alls lika bra som när jag förrenderade den i Windows Media Video. Nej, jag vet inte ens vad det heter. Windows Media Video kanske det heter till och med. Så ja, vi kör på det. Och sen då så var det ju inget snack till. Däremot så var det ut ur brädrosten, alltså PVR:en, och rakt in på internet. Och det tog inte längre tid än när man spelar, sen tar det typ 5 minuter att uploada. Sen ska den dock behandla filen. Själva YouTube gör ju om filerna till ett annat format då, FLV eller vad det är. Och det tog ju väldigt lång tid om man jämför med en VMV-fil då. Så, men det gick ju bra och det känns som jag kommer kunna lägga upp lite små korta klipp då eller någonting kanske. Och utan kommentarer så, jag vet inte. Det gör som jag. Känner jag för det så gör jag det. Ni vet hur det är. Ni känner mig vid det här laget. Och tillbaks igen till han som skickade det här meddelandet. Jag tror han bara skämtade och ville ha lite vänlig konkurrens. Jag vet inte ens vad friendly competition heter på svenska. Man är så skadad av all engelska nu, men jag tycker man ska grejen är den att nu för tiden så brukar jag aldrig göra något sånt. Förr var det alltid så jag kunde skicka meddelanden till folk att du suger eller försök att göra det om det då, om du kan. Och men jag menade liksom aldrig något illa där. Det var mest för att sporra situationen och hetsa lite för att det skulle bli lite mer mer känslor inblandade i själva spelet och så. Men nu för tiden gör jag inte det. Ni får gärna skriva vad ni tycker om detta. För det missuppfattas väldigt lätt. Om jag skulle skriva du suger till någon så skulle de antagligen ta det på allvar. Och skriver någon du suger till mig, då tar jag det på allvar. Det är lite synd. Och ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om sånt här. Och om ni tycker att man ska slappna av mer med det. Eller om det verkligen är så att man ska bete sig precis som i verkliga livet. Ja, det skulle vara intressant att läsa vad ni tyckte om det. Och där var den här matchen slut, så ni får ha det så gött såklart. Hej då!